Jag ska berätta en berättelse nu som handlar om lögnen, bedragaren, ormen i paradiset. 2009 och 2010 så mötte jag en kvinna som jag älskade väldigt mycket. Hon skrämdes ofta när hon talade om att hon ville ta livet av sig ibland. Och jag var rädd för alla kvinnor som ständigt talade om att de ville ta livet av sig. Även denna kvinna talade om det ibland. Och så rätt vad det var. Så dök en ande upp, för jag hade talat med anden. Jag pratade med en guiden som jag trodde var så säker på mitt liv. Och guiden berättade för mig, du Claes, du måste sätta dig i din bil. Du måste göra det genast. Tala om för kvinnan att du ska ut och åka några timmar. För hon kommer att ta livet av sig ikväll. Klockan 19:23. Och det är säkert. Guiden sa så. Och jag var helt förtvivlad. Jag var som fångad i den där tanken. Fängslad av andens tanke. Jag kunde inte bestämma själv längre. Jag kunde bara tro på den. Jag kunde bara känna att den talade sanning. Jag kände att den talade sanning. Så jag sa till kvinnan. Du, jag sätter mig i bilen och åker en sväng. Gör det du, sa hon. Precis som om ingenting har hänt. Och så gick jag ut och satte mig i bilen. Och började åka. Planlöst. Till en början. Så frågade anden. Vad ska jag göra nu? Sväng till höger här borta. När du svänger till höger så möter du en grön lastbil. Och så svängde jag till höger. Och så mötte en grön lastbil. Och här borta så tar du av till vänster. Och där kommer du möta två bilar. Och då kommer du möta en fotgängare och en cyklist. Och så tog jag till vänster. Mötte två bilar, en fotgängare och en cyklist. Och så här höll det på. Flera timmar. Inte bara ett par timmar. Det höll på så nästan en hel dag. Anden berättade hela tiden i förväg vad jag skulle möta på vägen. Allting var så perfekt synkroniserat och tajmat, men jag hade inte en möjlighet att tänka min egen tanke själv. Jag var helt fängslad av andens tanke som blev mig själv nästan. Mirakel efter mirakel utförde den på vägen. Och jag hade ingen anledning att misstro denna ande. Allt den berättade och beskrev från omgivningen, allting jag fick veta i förväg, mötte jag 5 minuter senare på vägen. Den berättade allt. Jag hade ingen anledning att misstro anden. Den jag inte. Den talade sanning om allt. Och till slut så var det dags att börja planera hemfärden. Anden sa att 19:23. Och nästan på sekunden var jag tvungen att köra in på uppfarten. Och jag förstod inte hur vi skulle hinna med hem. Exakt det där klockslaget. Den valde småvägarna. Jag fick göra som den sa. Jag lydde. Jag var lydig. Parkera här. Stanna. Vänta 3 minuter. Nästan som en riktigt dålig agentfilm. Jag gjorde precis som den sa. Jag lydde. Och jag kände. Den talar sanning. Och jag fick det bevisat för mig hela tiden. Och till slut, efter en gastkramande dag,
som också var fylld av ängslan för vad som skulle hända om jag inte lyckades fullfölja mitt uppdrag. Tänk om hon tog livet av sig. Vad skulle jag göra? Hur skulle jag klara mig själv? Helt plötsligt hade jag tankar jag aldrig hade tänkt förut. Helt plötsligt kände jag som jag aldrig hade känt förut. Jag hade alltid klarat mig själv hela mitt liv. Jag hade aldrig någonsin behövt någon mer än mig själv som tänker och känner till mig själv. Men denna kvinna, hon var någonting annat. Och till slut, 1923, så körde jag upp på hennes infart. Jag lydde andens order till punkt och pricka. Och sen sa den där: när du öppnar dörren och kliver in, då kommer hon precis att försöka hänga sig där. Det är då du rusar fram, knuffar ner henne. Och så öppnar jag dörren. La handen först på handtaget. Och när anden sa till, så öppnar jag dörren och var på väg att rusa in. Och vet ni vad? Där stod hon och vrålade: var fan har du varit hela dagen? Vad fan har du gjort idag, Claes? En annan gång, någon vecka senare, så vaknade jag mitt i natten av att anden väckte mig. Den sa till mig: du Claes, du måste gå ut i poolen. Den har fel på pumpen där. Du måste se till så barnen inte råkar illa ut. Nyvaken reste mig upp ur sängen. Smög ut tyst. Gick ut på gräsmattan. Det var härligt och vått i gräset. Det var mitt i sommarnatten. Jag gick fram till bassängen och frågade anden: vad är det som är fel? Ja, det är pumpen. Gå fram till pumpen. Så jag gick fram till pumpen. Och det var jätteblött i gräset. Och helt plötsligt fick jag ström genom hela kroppen. Anden skrattade åt mig och sa: oj då, det var inte meningen, Claes. Ja, lät jag bli att tro på andar och änglar och sånt sen? Nej, men jag lärde mig sjukt mycket om människor som inte tänkte som jag gjorde själv. Jag fick förståelse för de här människorna. Hur lätt de bara gjorde som andar och tomtar och troll säger. Änglar bara domderar med dem. Driver dem som får fram och tillbaks. Och jag hade inte en aning om hur det var att vara som dem. Och de skäms precis lika mycket som jag skämdes över att bli så förnedrad och lurad av dessa andar. De här människorna vågar inte berätta om sina liv idag. De skäms. Det behöver ni inte göra. Jag älskar er fortfarande. Men ni är tvungna att svara på frågor som vanliga människor. Jag är benhård på det än idag. Kram på er alla. Ni vet vilka ni var. Det händer att klienter ringer upp till mig. Människor jag faktiskt inte har pratat med tidigare. Och så säger de till mig så här: att du Claes, änglarna har sagt att jag ska ringa dig. Men jag ska inte betala för någonting. Vi ska vara vänner, du och jag. Då säger jag så här till er som lyssnat på hela min berättelse här: vad tror ni om det? Och vad tror ni om att jag inte ens tänker så själv? När jag möter vänner i mitt liv, då måste det ske naturligt. Och de får aldrig bestämma över mig, de heller.